USA gör stora vinster i samband med kriget i Ukraina. Detta då europeiska länder handlat för motsvarande 2 500 miljarder svenska kronor. Detta är enligt International Peace Research Institute en ökning av världens militära utgifter på 19 i jämförelse med 2017. Man kan också beskriva summan som större än den som hela världen spenderat under tidsperioden på fem år tidigare. En mycket stor del av Europas vapenimport kommer från just USA. 83 av Norges och 77 av Storbritanniens samt 94 av Nederländernas är bara tre av många enskilda exempel. Ian Bond på Center for European Reform säger i Yahoo News att ökningen framför allt beror på konflikten mellan Ryssland och Ukraina men även på att de europeiska länderna insett att deras militära resurser utarmats under ett antal år. I morse gick regeringen ut med sin budget för år 2023 och vår moderata finansminister Elisabeth Svantesson säger öppet att vi rör oss mot allt tuffare tider. Områdena man väljer att prioritera är välfärd, stöd till hushåll och företag, energi och klimatpolitik, ökad trygghet, tillväxt och konkurrenskraft. Trots att man redan under presskonferensen varit mycket öppen med att man inte kan göra allt man hade velat stöter regeringen på kritik. Inte minst ifrån den tidigare finansministern Mikael Damberg som påpekar att den nya regeringen brutit mot flertalet vallöften. Han är inte den enda som klagar på att inkomstskatterna exempelvis inte verkar komma att sänkas samt att bränslepriserna endast sänks med 40 öre per pump. Tusen tack för att ni har tittat! Vi är tillbaka imorgon.